God kväll och varmt välkomna till ett år med Gud. Mitt namn är Marie. Det är en spännande tillvaro det här, att läsa Bibeln och göra inspelningar. Nu har det hänt igen. Inspelningen är okej, men det går bara inte att ladda upp den. Och till slut är det bara så, okej. Då gör vi som vi brukar, Gud. Vi kastar den gamla filen och så gör vi en ny. Och så ser vi, vad är det du vill ha sagt som inte jag hörde första gången? Trons kraft. Bra demonstration på den, tycker jag. Hebreerbrevet 11, 1-3 och 7-10. Vi kastar oss in och så ser vi vad han vill ha sagt. Tron är grunden för det vi hoppas på. Den ger oss visshet om det vi inte kan se. För sin tro fick fäderna Guds vittnesbörd. I tro förstår vi att världen har formats genom ett ord från Gud och att det vi ser inte har blivit till ur något synligt. Sonen vandrar i bakgrunden smygande. Jag bara fann det lite komiskt att sonen kom smygande i bakgrunden. När jag läste att i tro förstår vi att världen har formats genom ett ord från Gud och att det vi ser inte har blivit till ur något synligt. Vi fortsätter. I tro byggde Noa, uppfylld av helig fruktan, en ark för att rädda det sina. Sedan han fått en uppenbarelse om det som ännu inte kunde ses. Därmed blev han till en dom över världen och fick själv del i den rättfärdighet som kommer av tro. I tro lydde Abraham när han blev kallad. Han drog bort till ett land som skulle bli hans. Och han drog bort utan att veta var han skulle. I tro slog han sig ner i det utlovade landet som är ett främmande land och bodde i tält liksom Isak och Jakob, som hade fått del i samma löfte. Ty han väntade på den stad med fast grund som Gud själv har planlagt och byggt. Ja, det är ju som det brukar vara. Det väckte helt andra saker än mig nu, kände jag. Tron är grunden för det vi hoppas på. Den ger oss visshet om det vi inte kan se. Mm. Det är ju inte så konstiga ord, tänker jag. För sin tro fick fäderna Guds vittnesbörd. Jag försöker förstå den meningen och jag känner att den inte riktigt landar i mig. För sin tro fick fäderna Guds vittnesbörd. Ungefär som att vittnesbördet är en gåva. Så plötsligt tänkte jag på de orden. Vittnesbördet är en gåva
från Gud som en belöning. För sin tro. Nu är ju tron också en gåva. Det är ingenting som vi har av egen kraft. Det är någonting vi får. Men jag tänker att bara för att jag får ta emot tron så betyder det ju inte att jag använder mig av den. Det betyder inte att jag säger ja till den. Jag kan ju säga nej till den också. Det betyder inte att jag litar på den. Men det kan vara så att jag har fått tron och ändå så har jag hängslen och livrem och fallskärm och fyra nödutgångar. Jag väcker djupare saker i mig nu, känner jag. Här händer någonting med här nu. För det får mig att inse att jag minns när den, att den, det var någonting som bara vaknade i mig. Jag kommer ihåg när jag kanske redan för ett år sedan eller något sa till prästen i min församling att men jag vill vittna. Det var ingenting jag hade tänkt på förut, men jag vill vittna, jag vill berätta. Och hur han också menade på att det finns en tid att göra det och det finns en tid att, liksom att vänta och avvakta. Men längtan, den fanns där. Och det slår mig nu när jag blir lite rörd. Jag har inte tänkt på det, den bara kom från ingenstans. När fick jag tron då, tänker jag, som gåva. Det vet jag inte. Ingen aning. Det är intressant, det här har vi väckt en massa. Får alla tronen när vi föds? Får vi tron regnar inte. Får vi tron som gåva när vi döps? Fick jag tron samtidigt som jag vaknade upp till att Gud fanns. När han blev verklig i mig. Jag vet inte, vad fascinerande. Jag har aldrig tänkt på det. Men om det så är det som det är i sista fall. Om det är så att jag fick den när jag vaknade upp inför att Gud verkligen var på riktigt. Ja, men då har det ju gått nästan 19 år innan jag liksom kunde vittna. 18 år, det hade gått lite mer än 18 år. Det är ju fascinerande. I tro förstår vi att världen har formats genom ett ord från Gud och att det vi ser inte har blivit till ur något synligt. Det är fint. Jag tror förstår vi att världen har formats genom ett ord från Gud. Ja, men det är när han säger bli till. Det är när han uttalar de orden. Då plötsligt ur ingenting.
Jag tycker det är ibland lite spännande att se vad forskning säger och vetenskap. För mig går de inte isär, alltså religion och vetenskap. Tvärtom. Jag kommer så bekräftar ju egentligen vetenskap, tron och det vi pratar om. Jag kommer inte ihåg om det är att man kallar det gudspartikel eller något sånt där. Att det finns någonting som sker som ingen kan riktigt förklara. Där någonting plötsligt bara uppstår ur ingenting. Det är väldigt fascinerande. Vi tror förstår vi att världen har formats genom ett ord från Gud och att det vi ser inte har blivit till under Guds syn. Nej. Det är... Det har blivit till genom ljud. Inte genom ord. Och då kom jag plötsligt att tänka på nu när sonen och smörga i bakgrunden. Det är intressant att ljud uppfattar vi ju innan vi ser. Jag visste att han var där ju för att jag hörde honom. Så ljudet och hörseln är på något vis steget före det innan det blir synligt. Ja. I tro byggde Noa, uppfylld av helig fruktan, en ark för att rädda de sina. Sedan han fått en uppenbarelse om det som inte kunde ses, som ännu inte kunde ses. Därmed blev han till en dom över världen och fick själv del i den rättfärdighet som kommer av tro. I tro lydde Abraham när han blev kallad. Han drog bort till ett land som skulle bli hans. Och han drog bort utan att veta vart han skulle komma. I tro slog han sig ner det utlovade landet som i ett främmande land och bodde i tält liksom Isak och Jakob som hade fått del i samma löfte. Ty han väntade på den stad med fast grund som Gud själv har planlagt och byggt. Jag blir varse när jag läser texten nu. Det är rörelsen som sker här. Det tänkte inte jag på när jag läste den förra gången. Båda de exempel som lyfts fram här är en förflyttning. Där Noah lämnar den gamla världen bakom sig. Blir tillsagd att bygga den här arken och få med sin familj på den. Utan att veta. Det här och sen då. Hur länge ska jag vara till havs? Var kommer liksom vatten? När ska jag komma i ny hamn? Vad innebär liksom livet sen då? Vad innebär livet sen? När det bara är vi kvar. Och alla andra är borta. Beroende från början. Helt beroende på nytt. Gud, vad jag känner igen mig i det där. Att färdas över ett hav. Därför att Gud kallar. Och någonting i hjärtat sa, jag måste följa detta. Jag har ingen aning vad jag ska, jag vet inte ens vad det ska leda till. Och allt eftersom resan fortskrider så inser man att jag behöver ingenting av det jag hade innan. Det är bara i vägen. Det bara sinkar mig. Det bara drar ner hastigheten. Det bara försvårar. Det tar min tid att förvalta det jag redan har. Och jag ska, ja. Och på samma sak är det då med Abraham här. Att han drog bort till ett land som skulle bli hans. Så han drog bort utan att veta var han ska komma. Fascinerande slår det mig.
Jag skrev precis ett mejl. Det här är så märkligt. Jag skrev precis ett mejl. När jag förklarade för en vän vart. Alltså jag vet vart jag ska. Jag vet inte vad det är att vara där. Men jag vet vart jag ska. Gud har berättat. Och när jag är där. Då kommer jag slå mig till ro. Där är platsen. Där änglarna kliver upp och ner från stegen. Jag vet det. Dit ska jag. Där finns det nya livet. Jag vet det. Men varenda cell i min kropp. Ty jag väntar på den stad med fast grund som Gud själv har planlagt och byggt. Jag vet vad jag kommer fram till när jag är framme. Jag vet inte hur det är att leva där. Jag vet inte vem jag är när jag väl kommer fram dit. Jag hoppas att det inte är allt för lång tid, för det känns som att jag har varit på vandring under väldigt, väldigt lång tid nu. Det skulle vara skönt att slå sig ner, känner jag, rota mig. Är det som, alltså jag måste ibland ställa mig själv frågan, jag kanske får ställa den mig oftare. Vad är det som gör att jag inte ger upp? Jag är envis av naturen, det vet jag att jag är. Men det är inte det som driver mig. Utan det är kraften i tron som har nedlagts i mig. Och det är som om kraften i den tro som jag en gång gavs, den ökar i styrka i takt med att jag följer den. Kraften i tron tycks bli större och större och växa. När jag väljer att leta på den. Den får mig ständigt att ställa frågan. Kan jag växa mer i kärlek så att jag också klarar av att omfamna detta? Och det är när jag står inför någonting där det är bekvämare att välja rädsla. Men det är någonting med som bara, nej. Har jag gått så här långt så ska jag minsann gå hela vägen fram. Annars är det som att bli stående mitt ute i öknen. Det är ju ingenting återvända till heller. När man har gått tillräckligt länge på den här vandringen, känns det som, så finns det heller ingenting att återvända till. För ingenting är som det var när man lämnade det gamla. Det är ju också grejen. Skulle jag försöka återgå till det liv som jag levde förut, så är det finns ju inte. De människorna är inte de samma längre. Och jag kan inte. Jag kan inte avlära mig allt det som jag har lärt mig nu på dessa år av vandring. Jag kan inte avlära mig. Jag kan inte dra tillbaka mig själv till den jag var. Jag har ju förändrats. På djupet, i kropp, i själ, i hjärta, i sinnet. Så ska jag försöka skruva tillbaka mig själv till den jag var.
Det är ungefär som att försöka vrida kroppen tillbaka till en viss ålder. Att ja, men där vill jag vara. Men det går ju inte. Vad är det som driver då, förutom kraften i tron, som uppenbarligen ges mig hela tiden, annars hade jag ju gett upp för länge sedan. Men han är, Gud, han är som en, han är lite busig. Han lockar med en sån morot framför mig. Det går inte att locka mig med piska. Det får man inte gå en millimeter om du säger att annars slår jag dig. Jag slår på. Det går inte ens med en millimeter om du försöker skrämma mig. Helt omotiverad av straff. Men om du sätter någonting gott där. Okej, jag går lite till då. Så gör han så. Så kommer jag nära och så drar han på sådär. Irriterande. Och sen så är det som om att om ni någon gång har tänkt er att inte mycket gestalta det här, för det är väldigt fascinerande. Eftersom han lockar i bilder till mig, inre bilder som jag får se. Så kan en bild liksom se ut så här typ. Låt oss bara säga att det ser ut så här. Det är någonting som står upp och så är det någonting runt bakom. Och så när jag kommer hela vägen fram dit här. Så visar jag det och säger att du vet, människans ögon lurar. När jag kommer fram till den så visar sig att den egentligen är långt där bak. Men det ser man inte när man kommer gående där. Utan det uppfattar man inte förrän man kommer fram till pennan. Att, men på avstånd så ser de ut till att ligga alldeles intill varandra. Att den där solen, låt säga att det är en sol, är precis bakom. Och så är den inte det, för den ligger här bakom. Men i en rätt vinkel liksom, så ser det ut som de är ett och samma. Så håller han på. Och om man då gått fram till pennan, då vill man ju gå ena hela vägen dit ju. Ja men, vad störig du är. Så är han. Han är störig. Gud, det är störig. Så när man kommer fram till pennan och inser att skojar, då har jag lika lång väg att gå till. Ja, men då har jag ju redan gått halvväg, så antingen går jag tillbaka, hur lär inte det? Då kan jag bara gå åt andra håll, kan jag bara fortsätta gå framåt. Och när man kommer fram till den här pennan, då tappar man kraft lite. Jag som trodde jag var i mål. Men då kommer det efter ett tag igen. Så får man en ny dos. Så då får vi fylla på henne med lite mer tro. Igen. Öka dosen den här gången. Så hon kan vandra vidare. Mm. Så på så vis kan jag känna igen mig väldigt mycket i Noah och Abraham. Jag känner att Gud har gett mig ett löfte. Och det är mot det jag vandrar. Fast jag börjar bli lite trött på han nu. Men under den vandringen så visar det också sig att när det då plötsligt sker någonting som gör att man faktiskt är helt oförmögen i princip att vandra. Ja, men då kommer de människor till hjälp. Då blir man buren ett tag. Och då ger det en viss vila och ökar också kraften i tron. Att ja, men okej, det är inte helt upp till mig själv då. Men jag kommer inte fram. Det är inte så att jag kan sitta och be och meditera mig fram dit. Jag kan be och meditera och för att helt enkelt bli påmind om löftet och förnya det, den upplevelsen och känslan i mig själv. Sen är det att bli påfylld av mer kraft i tron.
Men sen är det att resa sig upp och gå. Ett steg i taget. Se vad det är som behöver göras. Och då kan det en sån sak vara. Det här. Ett om med Gud. Att. När han då kallade mig. Till att vittna. Så okej, vad ska jag göra då? Ja, då ska jag ett om med Gud. Okej, gör det då. Men det är bra. Det blir lite som en sån stav. Pilgrimsstav att hålla i. Okej. Okay. Då gör vi det här en gång till då. Tronskraft. Ja. Helt andra tankar än i morse kan jag säga. Tack för att du var med. Ses vi imorgon hoppas jag. Kramar.